Hejsan, Tommy från Olsson Parts här. Idag kommer vi med ett lite nytt mekartips och den här gången handlar det om expandertapp. Och expandertappar kan man ju använda i lederna på entreprenadmaskiner framför allt för att få bort oönskat glapp i leden. Jag tänkte jag skulle visa här hur det brukar se ut. Om man tittar lite närmare på leden här så brukar det ju med tiden bli så att man får ett glapp här vid bulten. Och då är det själva örat här som slits ut. Hålet där kan bli för stort och det kan bli ovalt. Och det är ju det här spelet vi vill få bort då. Och då tänkte jag att vi ska montera en expandertapp här istället. Och så får vi se hur det fungerar. Då har jag ju gjort en liten modell av en, till exempel en grävarm och hur leden kan fungera på den. Och då brukar som sagt öronen slitas som är här ute. Medan mittendelen här brukar klara sig bättre. För i mittendelen så sitter du oftast en bussning och den har en lite bättre lagring då. Och skulle den här bussningen bli utsliten så finns det ju sådana att köpa också. Och de byter man ut där. Just den här bussningen sitter i tiltcylindern på en lastmaskin. För att se om man kan fixa det här med en expandertapp så behöver man mäta upp hålet i örat här. Och då behöver man mäta hålet åt olika håll. För att se största och minsta mått på hålet. Största mått på hålet. Och minsta mått, det blir ju ett ovalt hål av det. Och ovaliteten får inte vara större än 1,5 mm. Och skillnaden på det största måttet i hålet och tappens diameter får inte vara större än 2 mm. Om det rör sig om riktigt små tappar som är från 22 mm och neråt, då får inte skillnaden vara mer än 1 mm för att en standardtapp ska fungera. Skulle skillnaden vara större, då behöver man beställa en tapp som har överdimension på hylsan här ute. Hylsan ska ju monteras i örat. På vår modell här så har vi en skillnad på 0,5 mm mellan tappens diameter och hålet i öronen här. Så här fungerar det ju bra att ersätta med en expandertapp för att få bort det spel vi hade i originaltappen. Och då är detta en typ av tapp som har muttrar på utsidan. Vi har hylsan, expanderhylsan, vi har en bricka och vi har mutter. Och sen har vi själva mittendelen i tappen här. Då placerar man in tappen i hålet. Och centrera den. Sen ska brickorna, nej, sen ska hylsorna sättas dit. Och då ser man till att man har lika mycket utstick på båda sidor här. Det får inte vara så att när man lägger dit brickan att den kan komma nära örat, utan man måste ha ett avstånd mellan brickan och örat. Nu är brickorna monterade på båda sidor och i det här fallet så sätter man dit muttrar då. Och muttern på andra sidan. När man köper en sån här expandertapp då får man med en instruktion om hur man installerar den. Och om hur stora skillnader det får vara i mått på öra och tapp och så vidare. Så då kan man kontrollera det innan man monterar så man vet att man får det bra. Sen är det dags att dra åt så att expanderhylsorna expanderar. Och fortfarande ska man ju se till att tappen är ungefär i mitten. Så att vi får ett spel mellan brickan och örat. Thank you.
när de har expanderat så de börjar låsa i öronen, då är det dags att dra fram momentnyckeln och dra åt med det moment som är angivet i medföljande instruktion. Väldigt viktigt att det momentet blir rätt så öronen inte slits upp igen, utan hylsorna sitter ordentligt där. Sedan måste man efterdra detta ibland, och vid service av maskinen så kontrollerar man att muttrarna fortfarande sitter fast med rätt moment. I och med att hylsan nu har expanderat i örat så har vi blivit av med det glappet som var där förut. Och så här enkelt kan man då lösa ett sådant problem och slippa att borra upp öronen. Det var ju det man fick göra innan expandertappar fanns. Om man har ett axiellt spel i leden så finns det även skims att köpa till som man stoppar emellan här i samband med att man sätter i bulten. På så vis kan man ju skimsa bort det spelet. Sen om man måste ta ur bulten av någon anledning så är det noga beskrivet i den medföljande anvisningen hur man gör. Det gäller ju att inte slå på gängan här och förstöra den. Utan i ett sånt fall så tillverkar man ett rör och sätter på för att kunna komma åt och knacka ut bulten. Så röret kan landa här inne i det fallet. Och det gäller ju när man har en mutterlåsning här. Andra metoder är beskrivna i anvisningen om till exempel hur man tar ur en sån här bult. Så var noga och läs igenom anvisningen innan ni gör jobbet och följ alla återdragningsmoment som står där. Så tror jag att det blir en lyckad lösning på det hela. De här expandertapparna finns i, man kan kalla det för tre grundutföranden. Den här då som vi har monterat här, den har ju låsning med muttrar. Denna modellen, som också sitter på en lastmaskin, den har då låsning med en skruv istället, eller en bult om man så vill, med en bricka och den expanderande konan. Den har smörjning här inne i skruven och man måste ju se till att smörjkanaler inte blir blockerade utan kommer på rätt plats så att fettet kommer dit det ska när man monterar en sån här tapp. Det är väldigt viktigt att man inte blockerar smörjkanalen. Sen har vi en typ här borta som man har en sån här bricka, en expanderande hylsa, och här har vi låsning med insektsskruv istället. Och när man drar ner dem så ger ju det en väldigt plan och fin montering som inte bygger mycket utanför själva leden. Man drar ner skruven ända ner här. Och då ser det ut så här. Så det blir lite olika varianter på hur mycket det kan sticka ut här utanför. Har man då en led som glappar som inte sitter på någon av de maskinerna vi har med på vår hemsida, då kan man ju uppge måtten på leden, kontakta vår innesäljavdelning och få reda på hur man mäter den. Det finns lite information på vår hemsida om det, men kontakta gärna vår innesäljavdelning så hjälper de er. Det kan ju vara så att man behöver en specialgjord bult för att klara sitt problem. Många av de här expanderbultarna och tapparna har vi kopplat på rätt maskin så att man kan se exakt vilken expandertapp man behöver för att laga en speciell led i maskinen. Så gå in på vår hemsida och kika där så tror jag att ni kan hitta rätt. Det vi har visat nu är de tre grundtyperna av bultar. Det som skiljer de här åt är ju diametern och vikten, inte minst. De är ganska tunga. Det finns ytterligare varianter av konstruktioner på det här med genomgående skruv och där det är gänga i brickan här borta och sådär. Om man inte får ha något utstick alls i denna änden. Och det kan ju vara för att komma åt att göra monteringen överhuvudtaget.
Så det finns lite specialversioner som man kan få hjälp med. Och det är bara att kontakta oss så får ni höra vad det finns för möjligheter. Ja, därmed vill jag säga lycka till med renoveringen och hej då!